ta ner den här klämfördumpen igen. Något lämpligt sätt. Ja, om man flugit Shark XL här. Spårvagnjär. Känns bra. Inget lyft, men det var kul ändå. Hej Anders! Utflykt.
before now. I know that. A group. Håll farten. Ja, det gick lite långsamt här. Thank you.
blåsa från vänster också.